Mira.
Bring down,
know if you both bowled one. Sounds pretty good. Go, Gina! Det är inte hon med. Nej, man vet inte hur det kommer ut i minsta. Härligt jobb, Alma! Bra jobb, Alma! Små på byt med fyra. Grymmet! Mera byt med fyra. Alma byt med Cecilia och Cornelia byt med Tyra. Ja, vid tillfällen. Peja! Byter vid tillfällen sen. Okej, där Peja. Bra. Bra! Först, först, först! Tyra, sök byter du då vid tillfällen. Thank you.
Rörelse vill ha boll! Tove! Kom igen!
Kom då upp. Kom mot boll, Elin! Mot boll, mot boll! Ingen fara. Det är en bra tanke. Ja, Fällan! Bra snack! Bra var Alex. Ja, kom då, Alva. Vi kan börja värma allihop. Vi ska in. Thank you.
Felicia. Och nu du ska där ska du stressa. Hela vägen, hela vägen, hela vägen! Ni står bredvid varandra. Och ni står så här. Är du varandra så kliva mellan. En måste kliva på och ta sig på och den andra in. Det här kan man inte skicka. Ni måste jobba fram och fram. Ni står lite varandra till. Och så får ni passa mellan. Någon måste aktivera sig på det. Det är en gång och en gång. Det är en gång. Nej, det är ju närmare, du kommer. Det är ju vann på Cornelia. Vann där istället. Va? Nu är det helt trivligt. Titt snabba, Fela. Jag tror inte jag tror vi är nu. Ja, man gick med den där. Jag såg. Ja, det är lite bättre. Bra tjejer! Bättre där! Fantastiskt bra Alva där! Felicia! Min sida! Bra Mira! Fortsätt! Hela vägen till jag, dåligt att det är jag. Kom igen, kom igen. Nej, men hon! Tjejer, ni som ska i pengar, vi kan ha en väg som är här.
kant efter kant. Kom igen och kör! Det är en två, kommer att komma, ge mig! Ja! Fortsätt, Tyra! Fortsätt jobba, fortsätt jobba! Upp Elisa, upp, bra, bra, bra. Yes. Nah.
Titta på bollen! Jag passar bort att starta.